två dagar som singel i Stockholm. Jag har bestämt mig för att joina hippierörelsen, som ni kan se. Men alltså, något positivt måste vi ändå säga. Mitt hår. Alltså vilken jävla skillnad. Sen i bara augusti. Jag ska klippa lugg idag. Jag ska göra en hel jävla makeover. Alltså, nu börjar det. Först och främst, alltså jag kan inte förstå. Alltså det enorma stöd jag har fått av er. Alltså det betyder så mycket att jag är helt jävla mållös. Det är det enda rätta ordet liksom. Fy fan underbara ni är. Och det här, alltså det får mig att tro på mänskligheten. Jag gör inte ofta det. Men att det finns så alltså, jävla underbara människor. Det är det som har fått mig att orka igenom det här. Jag är alltså söndag. En vecka och två dagar som sagt. Åh nej, nu börjar jag grina. Jag är så less på att grina. Och som sagt, det blir också varje gång när jag känner att jag ska prata högt för att jag bara håller allt inom mig när jag är bara helt själv. Men jag har i alla fall lyckats sova i natt för första gången. Alltså fina 6 timmar. Vi hade till och med fått, alltså för att jag sover så lite har jag fått sådana här ryckningar i ögat. Alltså jag har inte mått så bra. Inte varit så bra. Och jag vill också verkligen säga det att jag har ju såklart kollat med Måns vad han tycker såhär att är okej att jag delar med mig. Och han säger liksom att jag kan lägga ut vad som helst. Alltså det har ju han alltid sagt. Alltså det är en så sexig egenskap. Han skiter i vad andra tycker. Så sexig. Ja. Sist vi pratade så sa jag det. Mitt hår, alltså är mitt hår ganska så jävla fin? Alltså är jag typ snyggare i mitt eget hår? Alltså de här hårstråna, vet ni, de är så fina att det är ett under att de sitter kvar. Jag får ju chock varje gång. Och nu har jag också bara helt låter det självtorka. Tänk att jag alltid kan göra det. Men samtidigt så nej. Alltså jag kan inte vara singel och ha två råttsvansar hängandes, eller hur? Alltså nu måste vi tänka logiskt. Logiskt tänkande. Okej. Ja, så visst fattar ni att jag älskar er. Ni är inte bara liksom några internet. Ni känns som mina riktiga vänner. Nej, det är väl så rik. Alltså jag tror Theo mår också dåligt. Vi har inte haft bra. Alltså han har inte varit något stöd. Han har bara varit arg på mig. Alltså det känns som att han har bara gjort det värre. Jag känner mig så dålig. Dålig mamma hela tiden. Men jag tror han känner av. Alltså han är så jävla intelligent den där hunden alltså. Hej! Ska du få lite mat? Lite här. Nu ska vi se. Så, då blir det lite rökt skinka att jag köpte den här gången för att få lite godare. Varsågod! Alltså jag undrar om jag nu också... Oj! Åh nej! Jag ska testa. Alltså det här kanske inte är bästa dagen. Och testa den här egentligen. Jag tycker jag ska ta några... Vad sa jag ska till frisören? Jag kanske inte har sagt det. Åh, alltså ni får ha lite jävla tålamod med mig. Men ja, så jag vill ju en... Alltså om vi ska ta några Tinderbilder... Nej, jag menar efterbilder. Nej men fattar ni att det kanske man inte vill ha ful mascara. Jag fick tips om den här. Nu jag har ju varit på jakt efter en brun vattenfast mascara. Och för det finns typ inte bruna vattenfasta. Men då var det någon som tipsade om den här Korean. Alltså det, nu levlar vi upp här på kanalen. Korean makeup, inte bara skincare. Att den här ska äga, det är kanske en koreansk kille jag ska ha. Det är där de har guldet så att säga. Men alltså jag ska ärligt säga, den här borsten skrämmer mig som fan. Jag brukar ju gilla mer gummiborstar. Det känns också, jag har inte så koreanska fransar. Jag har väldigt Scandinavian. Våga för att vinna, som man brukar säga. Och jag tycker att det är så jävla snyggt med brun. Men är det någon slags fiber på den här då? Det vet jag fan vad jag tycker. Och det kan jag också, jag måste ge lite tid. Det kanske inte kommer att bli så skitbra första gången, vet ni, när man använder en mascara. Alltså brun mascara, alltså, det är det sexigaste man kan ha. Så var ska jag börja? Det känns som att jag, alltså varje gång jag ska börja en video inte vet var fan jag ska börja för att... Jag har så många tankar och ni vet det har hänt så mycket. Men i alla fall, sist jag pratade med Måns så sa jag liksom det vi alla hade sagt. Ta ihop det med en jävla fjällrävenfitta då. Gör det! Se om det blir här. Och det är så mycket grenare på andra sidan. Ah, nej, jag kan inte ha mitt eget hår. Alltså min volym är... Alltså folk kommer att tro bara, okej, hon var hemlös tidigare än vad vi trodde liksom. Alltså det är hemlös ut. Jag tror aldrig att mitt hår kommer kunna bli så bra. Men fransarna ser bra ut. Så idag är det söndag. Alltså jag har längtat efter den här dagen. Ni vet hur mycket jag älskar vår frisör. Och också, alltså jag har... Alltså inte bara Sveriges bästa frisör. Utan även, alltså den finaste frisören. Hon är så underbar. Och det här är inte bara något jag säger. Alltså det här är fakta. Det var ju till och med, alltså... Att det var någon av er som hade varit där och sa bara att det är det bästa för frisörbesök jag någonsin har haft. Alltså hon är så underbar människa. Så här, man kommer få sitt snyggaste jävla hår. Och så, alltså hon är så fin. Hon har till och med skrivit till mig nu typ efter min senaste
senaste video att bara, säg bara till så här att jag kommer. Alltså förstår ni, jag har en frisör som erbjuder sig att komma hem och ta hand om mig när jag är hjärtekrossad. Alltså, har ni hört något bättre? Det finns inte. Så jag är så taggad. Och också, alltså hon är så begåvad. Alltså hon är så, ni vet hur kräsen jag är. Men jag är i princip aldrig nöjd. Alltså, det är ju det här att jag är perfektionist. Och att jag gör, allt jag gör för mycket. Alltså, jag har faktiskt tänkt det. Alltså, har du en tips på en psykolog? Jag kanske måste ta tag i det här liksom. För alltså, det är verkligen allt jag gör. Såhär, nu även när jag är håret. Jag gör för mycket håret. Alltså, även om min hårrutin liksom. Ja, den har gjort fantastiska resultat. Men det är typ ändå inte normalt. Alltså, då håller jag på så här mycket. Och sen med redigering. Alltså, allt jag gör, gör jag för mycket. Jag kan aldrig, jag har aldrig kunnat göra något lagom. Banta, och jag gör för mycket. Alltså, förstår ni? Det känns också bara så svårt att man ska gå till en psykolog att såhär, bara komma till någon bra. Det finns ju, alltså, hur många är bra liksom? Nej, men jag tänker att kanske utbudet är bättre här. Vet ni, jag gick till någon i Skellefteå och liksom bara, ja vad kul. Det var ju min kusin typ, och sen träffar man henne på stan hela tiden. Ja, det känns fan bra, eller? Eller så är det som spindelben, så jag måste faktiskt skynda mig nu. Ovanligt. Men det känns ju enklare för varje dag. Eller ja, ibland känns det så, ibland känns det som att jag ska dö. Men, och det känns också, det är så stor skillnad att på morgonen, ni vet att jag ska iväg och ska göra någonting, och då känns det bra. Sen kommer kvällen och då är det, alltså, självmordsbrev skrivs. Nej men ja, där kanske det drog det för långt. Men det går inte så bra på kvällarna. Och då, jag kan ju inte heller sova då. Alltså det är helt omöjligt. Jag har ändå gjort mycket grejer i veckan. Vet du, jag var på något event med Makeup Mecca. Jag hade nog inte gått om det inte var för att såhär, det här var ett samarbete. Och ja, du vet, jag var tvungen att gå. För jag var inte så bra den dagen. Men det är ju ändå bra att jag gör grejer. Men alltså, jag såg flera skriva till mig. Bara, så bra att du kommer ut och gör grejer. Jag bara, ja, det är för att jag har fått betalt. Nej men, ja, jag är så glad att jag får dit. För att, alltså, mest för att deras smink. Alltså, varför har ingen berättat för mig att man kan betala 40 spänn för ett rouge? Och det här är mitt nya favorit. Alltså, ni vet, det är från Dior. Ja, jag har inte så bra ordning i köksluckorna här. Jag ska ju få det snart, men ja. Ni vet säkert vilket jag menar från Dior. Alltså det är ju så fint, men pigmentet suger. Och vad kostar det? 400 spänn. Det här kostar 40. Alltså det är så fint. Ja, vi går ut. Ja. Jag har ju berättat för han att husse lämnar oss. Så det kanske, han måste ju också gå igenom det här. Men också, alltså, när jag var på eventet, jag undrade bara, who invited me? Nej men alltså, det var Isa Östling som hade event med Makeup Mecca. Och jag kände att, bara, vad gör jag här med alla unga, trendiga TikTokare? Jag var chockad så här. Vem bjöd mig? Men alltså, det kändes ändå, alltså, det kändes så bra. Bara, jaha, alltså, får jag vara med de här liksom? De hade kunnat vara mina döttrar, men ja, det kändes riktigt bra. Och det bjöd sig på bubbel. Jag drack för mycket så jag inte kunde sova. Ja, det är också det såhär, jag känner att jag kan inte ens dricka alkohol nu. Mitt största intresse, för att jag mår sämre. Och att det blir ännu svårare att somna liksom. Enda gången man mår sämre av alkohol. Så jag har gjort en TikTok från jag där. Nu ser jag, kan gå in på min TikTok. Den är inte så bra, jag orkar inte uppdatera. Det är också att jag bara känner så ful sen. Det blir ju bättre och bättre, men det går inte fort. Jag kände mig så fin innan det här med botoxen. Sen hände det där. Alltså fy fan, alltså, vad gjorde jag i mitt förra liv för att förtjäna all denna jävla karma jag har kämpat med? Alltså jämt. Nej men nu måste vi åka, förstår ni. Alltså kolla nu när jag står så här. Alltså sen i september. Alltså det har blivit så långt. Herregud. Jag ser, det är lite tunt. Inte så mycket filén. Minns ni när jag klippte mig själv? När jag flyttade hit. Första krisen det här året. Trodde du att jag klippte mina extensions? Jag har insett. Det var nog mitt riktiga hår. Nej men så det vi har tänkt göra idag. Alltså det blir extreme makeover. Och det var lite spridda skurar om vad man tyckte om det här. Bara, är det bra att göra livsavgörande beslut nu? Ja. Kommer jag fram till. Förändring. Det är fan det bästa man kan göra. När man liksom blir dumpad. Och någon som skrev. Så jag tänker, jag ska klippa en lugg. Jag ska också sätta i mörkare extensions. Jag ska testa ett helt nytt extensionsmärke. Det har varit inte mycket på en och samma gång. Men jag är bara lite rädd att det kommer att vara för mörkt. Det är så svårt att jag skulle egentligen vilja ha. Alltså exakt som min egen. Men det är typ omöjligt att hitta extensions i den färgen. Ja, jag har inte sett det i verkligheten. Så vi får se. Det kanske är. Så jag ska testa ett hår som heter Noel. Jag vet, Jessica har sagt att hon är jättenöjd med det. Så ja, kul att testa något nytt. Kom då. Jag ska till Wendy. Jag ska till Wendy. Kom då. Okej, det här såg jag redan sist
Ja, var hos Wendy. Men att jag aldrig någonsin haft en så här mjuk utväxt. Alltså jag stör mig ingenting. Jag hade kunnat bara låta det här växa på. Alltså bli en hippie på rikt. Och det skulle ändå vara skitsnyggt. Så gå bara in och kolla på hennes Insta. Hon är bästa frisören i Sverige. Hon är också perfektionist. Det är det. Ska vi se, ska vi ha haft en massa grejer? Det var ju lite stressigt. Åh, alltså jag är med datorn och allting. Jag vet inte hur jag ska få med. Åh, tänk om man kunde bara vara normal. Som ville gå ut. Vi behöver bråka varje gång vi ska gå ut. Kom igen, kom igen! Kom igen! Kom igen! Åh, jag är så varm. Alltså jag är inte bra matte som också går om jackan. Stackaren. Ja, kom han. Hej. Tack. Hur är det med dig, Sandra? Jo, det är bra. Hur är det själv? Det är bra. Själv då från Piteå eller från Norge? Nej. Ja, absolut. Fotogård på sånt och sånt. Ha det bra. Där har vi det. Vi må börja om på. Åh nej. Här känner jag mig. Vad har hänt med svansen, Theo? Det vore ju fan det bästa. Men du har tagit ut lösvaret, eller hur? Ja, hittills inte. Tänkte du att det var långt? Ja, visst har det blivit långt! Och det växer ut så mjukt så att flingorna fortfarande är... Ja, men alltså det är... Ja, men alltså det är jättefint. Det är helt... Jag behöver ju typ egentligen aldrig färga håret. Alltså. Alltså det är alltså jag aldrig haft... Alltså du är så duktig med mig. Att det är... Det är helt perfekt. Men vill du att vi ändå ska jobba med färgen så att vi lägger i lite fler slingor? Eller hur känner du så? Ja, men kanske tror inte att det var fint att liksom bara fräscha till det. Ja, så jag tycker precis. Att upp några enstaka. Ja. Fortfarande nu också att du får en softare utväxt. Mm. Men vi kanske kan köra lite mer här mot ansiktet. För jag tycker att det känns som att den här delen tycker börjar bli lite för mörk. Men jag tänker att vi undviker också att bleka för mycket på de här linderna. Nej, precis. Vi har ju jobbat mycket med att vi bara jobbar med utväxten. Mm. Och så sen med hjälp av löshåret så får du ju ändå de här ljusa linderna hur som helst. Så sparar vi mycket mer på kvaliteten också. Hur känns det med tonen? Du brukar ju vilja vara lite så här. Du vill inte vara varm, du vill inte vara kall. Du vill vara någonstans mitt emellan. Ja, precis. Exakt. Och det kanske är lite varmt nu. Jag tycker det. Ja. Alltså så att lite kallare kan vi definitivt gå. Ja. Och idag ska vi testa ett nytt lösvårt. Ja. Alltså, jag är så taggad. Ja. Det här ser jättefint. Men det var ju den jag tror starkt på den. Ja, alltså, bästa matchen jag någonsin har sett på mig. Men för hur var den mörka? För den mörka, den som du tyckte såg lite läskig ut som jag skickade. Och den här tycker jag blir alldeles för varm. Ja, jag håller med. Jo, fan, herregud. Ja, jag är jätterädd. Och den andra var ju den här. För se, alltså den är ju inte så olik mig själv. Nej. Här bak. Men sen får du komma ihåg också, den kommer ju sitta tillsammans med det här ljusa. Alltså hänger du med? Ja, jag tror på den. Alltså alla de här. Vi behöver ju inte ha... Jättemånga av dem. Men så snyggt att få in lite ljud. Men du som inte gillar att det ska kännas som att det händer lite mer än att bara bli en krump. Alltså det här kommer bli så bra. Ja, men exakt. Alltså jag funderar om jag ska klippa lite mer luft. Ja, men det såg jag ju. Ja. Men... Ja. Vad tror du om det? Jag var jätterädd att du skulle komma och bara, jag vill ha rak lugg. Jag bara, oh nej, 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 nej. Okay. Nej, det är inte så stor skillnad mot fast jag. Jo, jag tänker ju det, för att om man kollar på hennes kortaste del, alltså det ser ju ändå ut att gå typ någonstans där. Mm. Så att då blir det automatiskt i fronten så är det typ en sån del som försvinner. Ja, jag tror på det. Ja, det känns att jag har stor panna också. Jag tror, alltså jag tror att lugg skulle passa mig. Jag tror det skulle bli skitfint. Vill du klippa, att vi klipper in dem också så att de känns som att du får lite mer lager här runt. Ja, alltså precis så mycket lager som vi vågar. Alltså. Men jag tror ändå att hennes längd går ju typ nästan hit. Det känns jobbigt eller? Nej, och det är ju bättre att ta för långt i början. Jag tänkte säga det. Vi tänker alltid sen. Så det är bättre att ta lite längre. Så kan du nästa gång säga till om du tycker precis, och det känns bara kul att göra något nytt. Jag behöver en glow up nu. Ja, så känner jag. Åh, jag är så taggad. Jag med. Och ja, då att han säger att det är något som inte känns bra.
Men menar du i vårat förhållande? Började du då förstå vart du var på väg? Eller kände du bara att han skulle bara prata utåt? Nej men precis, och då, för det är också så här, vi hade ju som en liten kris just när vi flyttade hit. Och då var han ju likadan. Och också när jag frågade, bara, men vad är det som inte känns bra? Jag vet inte, för det enda svaret jag har fått. Och då var jag så arg, så jag bara, nej men du, då får du packa din väska och dra. För att jag orkar, alltså han kan inte hålla på och bara, jag vet inte. Alltså jag kan inte vara med någon som bara, jag vet inte. Nej, fattar du? Det går ju ingen förklaring kring... Nej, för han vet inte. Jag tror inte han vet själv vad det är som helst. Inte känns bra. Alltså jag tror inte han vet heller, mår jag dåligt? Är det förhållandet som är dåligt? Alltså jag tror inte han vet. Mina vänner och mina kollegor har också så här frågat om det här med att du ska göra. Och det är ingen som ens har så här, vad konstigt. Alltså så här, alla har så här, ja men självklart ska man göra det. Liksom. Det känns ju som typ vettiga människor tänker så. Men jag var ändå rädd, det känns som, speciellt också när jag var allt där med botoxen och sånt där som man nispar. Men ja, nu ska jag göra en plastikoperation. Alltså man fattar ju någon folk kommer och bara, alltså jag har det helt tappat. Så det var ju lite tokig timing, men Men så jag känner typ också att det kommer vara bara livsförändrande för mig och jag har ju inte riktigt, så jag minns bara allt vad som har hänt och också bara... Vi är helt själva här idag, slingar jag på. Men det är sista gången vi är här. För Wendy ska öppna sin egen salong. Alltså så jävla kul. Så jävla glad för hennes skull. Så nu måste, alltså, ni måste boka. Jag länkar till Wendy och nya salongen. För ni kommer att få se hur bra det här kommer bli. Alltså det känns som att vi har så otrolig plan. Det här är det nya håret, Noel. Alltså den här är typ den bästa färgen jag någonsin har sett. Så jag tror det här kommer att bli jättebra. Kolla. Vi ska även se i den här. Alltså den ser lite skrämmande ut just nu, men alltså jag tror att det kan, åh herregud, ja. Men jag tror att det kan bli bra. Alltså, vilket svall! Det gör vi jättebra! Oj, jag blir helt exalterad. Så mycket hår i mig själv nu! Det är verkligen en hel frisyr för fan. Men du ser ju matchningen, ja, känns ju som att bra ut. Så den här har vi aldrig varit liksom. Jag skulle säga från din egna så kanske det är 4-5 centimeter längre. Alltså, jag är bara rädd för nu känns det ju som att det är typ lika långt som när jag var här sist och skulle ha långt hår. Eller? Och då kommer jag ju tillbaka och bara, det är för långt. Alltså, men kan jag men ta kappan och kolla bara vars det hamnar på min kropp? Jag tycker att du ska ha lugn, det är så jävla snyggt. Ja, du tyckte det? Ja. Det känns så bra med färgen. Vet, jag var ju så jävla rädd att jag skulle vara orange hela tiden. Kommer du ihåg när jag hade orange? Alltså jag mådde fan sämre då än nu typ. Alltså det blev så jävla. Ja, alltså jag är så nöjd. Som alltid, alltså du är otrolig. Slingorna så jävla mjuka och fina. Alltså det är perfekt. Jag ska göra det. Jag ska skicka till Måns och fråga om han vill gifta sig. Jag ska bara. Alltså jag ska prata mer om det sen. Men först, mitt hår. Alltså jag är så nöjd. Jag tror aldrig jag varit så nöjd i hela mitt liv. Men jag älskar det. Ja, det är alltså en ny dag nu. För det var lite sent igår. Alltså sett två perfektionister i samma rum. Alltså den här slingningen är... Ser ni hur jävla perfekt blandat det här är? Och också bara hur hon klipper. Alltså jag vet inte, jag kan inte hypa Wendy nog. Men jag tycker att hon är så jävla bra. Också bara det, så tycker ni att vi fula i håret? Klipper då hos Wendy. Hennes klippningar ändrar allt. Alltså bara att få volym, kunna styla det snyggt. Alltså jag kan inte rekommendera henne nog. Alltså jag kan gå in med mitt liv som... Ja, ni vet, jag bryr mig inte så mycket om liv just nu. Alltså att ni kommer att vara så jävla nöjda, så är det. Och nu har jag alltså testat nytt hår från Noel. Deras slingade är den bästa färgen jag har hittat. Nu kan jag ju inte säga så mycket liksom om kvallan och så, för det är första gången jag testar det. Men det känns så bra. Ja, alltså jag är så, och längden känns så bra. Lite längre, sexigare till sommaren. Det här är alltså min Halloween-klänning. Kom
vad bra leveranstid det var. Halvår. Men jag undrar, ska jag kanske spara den ändå? Alltså var den inte så ganska jävla otrolig. Och det här är också som en bolero. Det är korsett här bak, så lite svårt knyta själv. Jag tänkte så tipptapp. Jag har ju varit jättenöjd med dem. Ja, det här är mitt bästa singeltips. Jag kommer komma med många sådana nu. Men alltså, köp något från House of Seabee. Köp hellre en från House of Seabee än 12 från Zara. Deras klänningar är, det är som contour. Contouring for your body. Jag kom på, jag glömde säga det. Det är också så bra pris på det här håret. Om man ska kunna ha det i 9-12 månader. Så jag kan länka till Noel i beskrivningen. Och så får jag återkomma, vad jag tycker. Men vet ni, alltså jag känner att jag måste göra en uppdatering. Jag måste fan förklara mig. Alltså, för det jag sa i min förra video. Att jag ska bli Sandis 3.0 och att han ska vilja ha tillbaka mig och så. Det sa ju jag för att överleva. Och sen måste ni kanske ta det jag säger med en nypa salt. Alltid, liksom. Inte har jag tänkt suga någon mer kuk än vanligt. Så det är ju såhär, självklart är ju det här liksom förändringar jag vill göra för mig själv. Men, alltså jag behövde tänka så då. För att överleva. Fattar ni? Det hade gått 4 dagar. Jag kände ju så då. Men jag fattar ju också, er att ni varit oroliga. Du ska inte ändra dig för någon annan, typ. Nej, det ska jag. Det låter ju så... Det här bruna, det är mitt bruna mascara-test som fortsätter. Nej men alltså, jag känner ju att det här behövde hända. För mig, för honom, för kanske för oss, kanske om det skulle bli vi. För jag har ju också insett, alltså det har jag tänkt på länge. Men jag behöver 2 garderober. Åh fan, jag är inte så nöjd. Den här ångrar jag typ att jag köpte, för jag tror inte han var vattenfast. Nej men så, vem vet. Han kanske blir ihop med någon fjällräven titta. Eller så inser han att, hur kan jag någonsin liksom tänka tanken på liv utan sattvis? Många killar gör det. Så jag bara, get in line. Bland alla mina andra ex. Och ni vet, en del som också skriver så här att Måns har träffat någon annan på jobbet och... Ja, jag vet inte. Jag vet ingenting längre. Nej, men tror ni mitt andra ex? Tror ni han ångrade liksom att han prioriterar en annan kvinna före mig? Mary Jane. Jag ångrar nog än idag. Han är inte här också så här kärringmaskara. Så den här hade mamma när jag var barn. Ja, men jag kan ju testa den. Ja, mamma kanske vill ha den. Alltså jag tänkte att jag ska rensa ihop grejer här så att jag kan liksom... Att jag ska organisera bland allt smink. Ja, för det här är vad jag ska göra nu. Alltså jag ska göra så jävla trevligt och fint här hemma. Jag tänkte faktiskt det i helgen. Va, vilken jävla tur att jag... Alltså jag trivs så bra i den här lägenheten. Det är alltså den lägenheten jag trivs i bäst någonsin. Det är så varmt här. Alltså bara det är ett tecken på att bara, jag har hittat rätt. Jag kan öka på elementen hela tiden. Alltså jag svettas här inne hela tiden. Och även fast det, alltså det finns ju så mycket... Och göra här. Så ändå, att jag redan känner bara, alltså jag trivs så jävla bra. Det som också är så bra, ni vet, jag har haft 2 långa förhållanden i mitt liv. Men såhär, vet jag, aldrig delat möbel med någon. Alltså ni vet, jag aldrig var såhär, bara, ska vi kanske lägga hälften till denna möbel? Nej, nej, nej. Alltså strong independent woman. Oj, men jag tycker också att det har varit skönt, det har varit lite vinter igen, så jag bara kan vara här inne. Så, alltså jag undrar, ska jag testa mattan nu direkt? Nya mattan. Jag har ju också bokat en jävla klas. Alltså, jag fick tips om att boka en klas. Alltså, det, alltså igen, bara, jag är så jävla tacksam att jag har er. Ni hjälper mig i livet med sådana grejer. Bara, hyr en Klas. Alltså, en på Klas Olsson kan komma hem och sätta upp grejer. Så han smsade mig precis och bara... Så jag skickar bilder till han. För min lampa har ju kommit. Alltså jag trodde först att ni vet att jag hade blivit scammad. Den alltså hade jag hela tiden. Det tog väldigt lång tid att få denna leverans. Men sen var det, alltså lampan kom med i den där dagen när jag skulle på event. Då började jag bråka med Karin. Alltså var det spiken i kistan? Vadå, jag har varit lesbisk? Alltså, åh, jag är så less på detta jävla... Denna jävla art. Jag har varit sent i eventet för att jag inte hittade min BH. Jag skulle ha i toppen. Och så kommer då leveransen också, mitt i allt. Den här väger alltså 40 kilo. Så när han kommer med den här så kör han ju på någon jävla trapett. Och då börjar han säga liksom att han bara, du vet väl att det kostar extra om man ska ha uppvärmning. Jag bara, jaha, nej, jag hade ingen aning. Det är inte jag som har bokat leveransen. Och så säger han bara, det är ditt ansvar. Det står i ditt namn. Alltså, och ni vet, det här var också, det var, jag var hjärtekrossad. Jag hade inte så lång lina, eller vad man brukar säga. Det kändes som att jag skulle börja grina redan innan han kom liksom. Och sen började han med det där, bara, det är ditt ansvar, det är du som ska... Alltså jag bara, men ställ den där då! Alltså jag var arg på karajäveln. Och då säger han bara, jag skojade bara. Ja, vad kul, sa jag då. Och sen var det jättestel stämning liksom, när han gick upp varenda trappsteg. Och att jag gick stod bredvid. Sen skulle han istället typ, han kände hur jävla, han kände av hur arg jag blev. Han var rädd. Mig, med all rätt. För sen var det som att han inte skulle ge sig. Han bara, jag bara ställde mig här utanför. Oh, ja, men det är skönt att få ut sina aggressioner på lite olika karlar. Ah, alltså. Ja, men jag har väl lagt... Ja, visst har vi visat hur den ser ut. Så det är den här Klas Olsson måste komma och hjälpa mig att sätta upp. Alltså, fattar ni hur otroligt det här kan bli? Åh, oh, jag får fan att det är jävla lyckorus. Vi har med en kille när man har en jävla lampa, alltså. Så jag hoppas att han kan komma nu i veckan. Sen blir
blir saker gjorda här när man är själv. Ja, men jag ska städa undan det här bara lite jävla snabbt och så ska jag testa hur det blir med den större mattan. Claes Olsson skickar offert. Ska man hålla i sig nu eller? Det är tid för arbetet i början på nästa vecka. Min sega jävel. Gud så vuxen jag är. Åh, men jag är 2000. Det blir fan bra. Sätt ihop hela det här jävla aset. Din beställning är på väg. Ja, just det. Jag har beställt en växt. Alltså, vet du, nu känner jag, nu måste jag få ordning här. Det var så länge att... Det bara har varit så himla stökigt och ofärdigt. Jag har köpt en jävla pillfikus. Eller vad det heter. Så mattan jag beställde. Ja, mattan kommer fram. Men det är inga sådär 7 dagar som de säger. Och de svarar aldrig någonsin på ett mejl. Jag vet inte, ja, vi får hoppas att den ser fin. För det är svårt att hitta stora mattor. Men det var riktigt bra pris. Så man kanske inte ens kan förvänta sig en kundtjänst. Liksom. Kanske det var det jag tvungen att dra in på. Man kanske ska öppna den här för att se om det är något jag skulle vilja lägga dit. Okej, men alltså förstår ni hur fint jag ska göra här? Alltså måste inte jag också ha en tv? Jag ångrar att jag sålde den. Ser du detta? Du som köpte min tv, får jag köpa tillbaka den? Nej, jag skojar bara. Hoppas du är nöjd. Nej, men jag tror också, var inte lite för stor för den här lägenheten. Jag skulle behöva vara lite mindre. Okej! Den är lite mer krämfärgad. Nu kan det bli fint. Helvete så stor. Alltså det kommer att bli som, alltså minns ni sist jag var singel och bara typ jag skulle se, alltså jag satte upp gardinstänger med bomullsrondeller och grejer. Alltså allt, ja, det var verkligen så jävla ordentligt gjort, ju rent. Fy fan vad jobbigt det var. Fan, är den för stor? Nej fan, den är för liten, typ, eller? Ja okej, vad tillväck. Jag tror jag har tänkt lite fel. Nej. Okej, det var tillväck. Oh, jag hoppas att jag tänkt fel hela tiden. Så jag tänkte att jag skulle ändra mig för en man. Jag tänkte lite fel bara. Hell, pjåtans. Vad stor. Den tar, alltså den, nej. Hade du ett bäta, kom nu mamma och säga. Nej, vet du vad morsan. Alltså jag passar lite, ha lite mörkare som mig själv va? Perfekt, för det finns ju ingen matta som är såhär, 3,20, fattar ni? Fan, det verkar inte så bra kanske. Alltså mattan är så stor att den inte ens rims i video. Och det här var det viktigaste, tänkte jag, att puffen också ska rymmas på. Så att det, alltså fuck me, det kanske blir bra. Oj, gud det luktar lite urin, men vart det här bra? Hej, gillar du den nya? Jag vet inte ännu igen. Jag har ju berättat hur så lämna oss. Pappa brukar göra så, så du vet. Det vart fan skitbra. Alltså hela rummet känns större. Det känns lyxigare. Och att den verkligen var så fin. Alltså jag kan länka den här. Som sagt, det kanske tar lite lång tid att få. Men alltså för det här priset, skitnöjd. Lite långsmal. Den är just det, pass som soffa. Fan. Några centimeter till hade varit önskvärt. Ja, men då. Då var det allt. Nej. Och jag vill också bara säga att alltså att ni är så jävla vettiga. Det känns verkligen som att jag får råd av mina bästa vänner. Åh, han har äntligen börjat gilla Matti igen. Såg du Matti? Ja, Matti har inte varit så närvarande, jag vet. Han är så krävande. Men det känns också som att, det känns som att jag vet, jag kanske har glömt att säga grejer och att det kanske är svårt. Alltså jag ska göra klart bokföringen, sen ska jag redigera den här videon. Vet, min nya vloggstil. För imorgon tänker jag att jag ska börja på en ny video. För jag har ju tackat ja till någon jävla, alltså mordgåta på Ice Bar. Ska jag göra? Ja, men nu, jag måste göra det nu, eller hur? Jag måste tacka ja till allt. Och jag har alltid velat gå på Ice Bar. Så får känna mig som hemma, tänker jag. Det är fan det jag behöver just nu, eller hur? Ice Bars och Skellefteå. Det är fan ingen skillnad. Ja, det är också, alltså jag känner att jag måste säga det här. Men alltså, om ni tycker att jag verkar hålla ihop det i den här videon. Wait until next one. Nej, men... För det känns som att det... Ja... Alltså, när fan blir det lättare? Vad kul det var på Allhjärtans dag. Men också, ja. För det, jag vet, alltså det känns som att nu när jag redigerar den här så ni vet att ja, men jag kan i alla fall ha vissa glada stunder nu. Jag tror det var tack vare luggen. Men sen, ja, det var kort lycka ska jag säga. Men ja, det jag ville komma fram till att
att det känns som att jag är så glad i hela den här videon. Men att jag vill bara att ni ska veta att jag inte är det. Att, ja. Att det fortfarande bara går så mycket upp och ner. Och ni vet, nu filmade jag liksom bara på dagen, 2 dagar. Och när jag var glad och var med Wendy liksom. Det gör så stor skillnad också bara att prata med någon. Men när jag oftast bara går här inne. Alltså det mår inte så bra. Man kämpar på. Tack för att ni kollade, älskade fina. Så ses vi nästa video. Puss.